بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Det här är Muallim Yusuf som talar. Och det är dags att gå igenom Spotlight sidan 27. Och det är unit 2. Den ser ut så här, den här texten. Vi ser en kille som sitter förmodligen i sitt rum framför en dator och skriver ett mail. Och det här är mailet. Vi ska alltså läsa det mail som han skriver. Nu kör vi. Den heter Don't Forget, som betyder glöm inte. Hi, Jamie. Hey, Jamie. Yeah, I know what you mean. Ja, jag vet vad du menar. My parents are like that too. Mina föräldrar är också så där. They think I have a bad memory. De tror att jag har ett dåligt minne. They keep on like mad all day long. De håller på som galna hela dagen lång. Don't forget to put on clean socks. Glöm inte att sätta på dig rena strumpor. Don't forget to lock the door. Glöm inte att låsa dörren. Don't forget to do your homework. Glöm inte att göra din läxa. Don't forget to feed the cat. Glöm inte att mata katten. Don't forget to have a snack. Glöm inte att äta mellanmål. Don't forget to phone me after school. Glöm inte att ringa mig efter skolan. I get so tired. Jag blir så trött. I just don't listen. Jag lyssnar helt enkelt inte. But you know what? Men vet du vad? They forget something. De glömmer någonting. They never say. De säger aldrig. Don't forget to play computer games. Glöm inte att spela dataspel. See you at football practice. Vi ses på fotbollsträningen. Don't forget your football shoes this time. Glöm inte dina fotbollsskor den här gången. Paul. Bra. Då kör vi översättning. De tror att jag har ett dåligt minne. They think I have a bad memory. Jag blir så trött. I get so tired. Glöm inte att göra din läxa. Don't forget to do your homework. Vi ses på fotbollsträningen. See you at football practice. Mina föräldrar är så där, är också så där. My parents are like that too. Glöm inte att äta mellanmål. Don't forget to have a snack. De glömmer någonting. They forget something. Glöm inte att sätta på dig rena strumpor. Don't forget to put on clean socks. Glöm inte att ringa mig efter skolan. Don't forget to phone me after school. Glöm inte dina fotbollsskor den här gången. Don't forget your football shoes this time. Glöm inte att spela dataspel. Don't forget to play computer games. Glöm inte att låsa dörren. Don't forget to lock the door. Jag lyssnar helt enkelt inte. I just don't listen. Jag vet vad du menar. I know what you mean. Glöm inte att mata katten. Don't forget to feed the cat. De säger aldrig. They never say. Ja, det räcker för den här gången. Tack och hej. Leverpastej.